Tillåt mig att vara djävulens advokat för en stund. Tillåt mig att vara en dryg jävel för en stund, men utan konsekvenser. Jag har en lite dum fråga. Det är egentligen en jättesmart fråga, men genom att säga sådär så kanske jag framstår som lite ödmjuk. Ganska skärmigt va? Mm. Men låt oss återkomma till det vid nästa möte. Jag behöver verkligen ett par dagar för att fundera på vad i hela friden du pratar om. Låt oss fundera på det en stund. Ja, jag somnade lite medan du pratade så jag har ingen aning om vad som pågår. Ja, Ursäkta, det är bara ett jobb jag måste svara på. Ja, fast egentligen så spelar jag ju World Field med alla kollegor som inte sitter i det här rummet. Kan du något ord på fyra bokstäver på det? Um, det finns en chans att du har rätt. Men du har fel. Du har definitivt fel. Så det du försöker säga är... Så det jag tänker göra är att ta det du just sa och göra den idén till min egen. Låt oss försöka få det här viralt. Jag hörde precis om en site reddit.com. Kan vi hamna där? Låt oss ta det här offline. Låt oss ta upp det här igen om 15 minuter eller efter aldrig igen. Ja, det är en idé. Det är ju egentligen den idé som suger allra mest, så tack! Men det här kanske är utanför ämnet egentligen. Fast det här är inte utanför ämnet och det kommer bli galet. Tack allihopa! Och kom ihåg att skicka mig era idéer innan, innan dagen är slut. Det här mötet hade ju egentligen lika gärna kunnat vara ett e-mail. Men jag är så ensam.